Hej! I den här filmen om att söka och värdera information så kommer vi berätta om strategier och ge förslag på kortare övningar som du kan göra för att komma igång med din uppgift. Det handlar om att beskriva och bjuda in till ett arbetssätt för att söka efter vetenskapliga publikationer och vad som kännetecknar dem. Du får råd och tips för att söka effektivt och framgångsrikt. Välkommen! Nu ska vi prata om att söka information. Som du ser av bilden som visar hur informationssökningens olika steg kan se ut så handlar det om en process. Välkommen till din process! Här är bränslet din nyfikenhet, för det som ligger till grund för ett effektivt och framgångsrikt informationssökande är att du testar dig fram. Informationssökningsprocessen består av flera delar. Att formulera frågeställning, hitta sökord, välja källor, att söka och sedan att läsa och värdera. Att utgå ifrån en modell som den på bilden, hjälper dig att ha ett vetenskapligt förhållningssätt till informationssökningen. Detta innebär att kritiskt granska ett fenomen, område eller fråga med vetenskapliga metoder, vilket i sin tur ställer krav på hur och var du söker efter information. All forskning bygger på tidigare gjord forskning. Den litteratur som söks fram och används gör att din frågeställning sätts i ett sammanhang. Det skapar intresse, förståelse, trovärdighet för just ditt arbete. För att kunna komma igång med informationssökning så behöver du veta vad du ska skriva om. Din frågeställning behöver vara formulerad och sen kan du ändra den längre fram. Du kan också använda sökningen som ett sätt att precisera ett syfte genom att undersöka vad som tidigare har skrivits inom ditt område. Är du till exempel intresserad av universitetsstudenters studieliv så är det en utgångspunkt för dig som du kan testa att söka på för att komma fram till en tydligare frågeställning. Denna typ av informationssökning kallar vi testsökning. Vi testar oss fram och undersöker lite olika perspektiv. Det påminner kanske om hur du söker information i vardagen. Den här typen av informationssökning som vi tar upp här handlar om ett strukturerat tillvägagångssätt med fokus på vetenskapligt material. När du söker information i ett vetenskapligt sammanhang så följer sökningen lite olika kriterier. Struktur innebär att utgå ifrån syfte och frågeställning och att se till att det finns en röd tråd, en utarbetad strategi, när du väljer databas, sökord och vilken sökteknik du ska använda. Sökningen ska också vara hållbar, det vill säga heltäckande, och de träffar du får upp och de val du gör ska inte vara slumpmässiga. Dessutom kräver sökningen transparens, det vill säga att tillvägagångssättet beskrivs och dokumenteras för att någon ska kunna göra samma sökning igen om det skulle krävas. Vi kommer utgå från följande exempel för att visa vad vi menar. Universitetsstudenters upplevelse av studentlivets betydelse för välbefinnande Du kanske redan har en frågeställning eller i alla fall ett intresseområde. Ta med dig den i tanken. Det är viktigt att det finns en röd tråd mellan informationssökningen och det syfte du har i ditt arbete. Det första du gör är att granska ditt syfte eller din frågeställning och ta ut teman. I vårt exempel så är det följande teman universitetsstudenters upplevelse, studentliv och välbefinnande. Dina olika teman kan beskrivas med mängder av olika ord. Översätt dem till engelska, tänk på synonymer och liknande begrepp. Gör en mindmap, vad tänker du, vad tänker forskaren och vad tänker databasen? Vad menar vi egentligen med studentliv? Kan det vara speciella situationer i studentlivet, till exempel på campus eller i en speciell relation, kanske med andra studenter eller mellan lärare och student? hur många olika ord för att beskriva välbefinnande kan du komma på. Wellbeing, happiness, satisfaction, comfort, det slutar inte där. Det är dessutom så att ord i din sökning fungerar på olika sätt. I ett söksammanhang så använder du både fritextord och ämnesord. Med fritextord så menar vi dina egna ord så som du väljer att uttrycka dig om ämnet. Ämnesord däremot är de ord som databasen använder för att beskriva ditt ämne. Till exempel, när vi söker vetenskapligt material i en databas så har det taggats med ämnesord som beskriver innehållet och syns som ”subjects”. Väljer du att bara söka med dina fritextord så missar du chansen att söka brett och hitta allt i material som finns om ditt ämne. Ta därför till vana att alltid kolla in och jämföra dina fritextord med databasens ämnesord samt de ord som författarna använder i abstract och i titel. På detta sätt undviker du att fastna i för få begrepp och om du använder båda söksätten så ökar du chansen att samla in den forskning som finns inom ditt område. Det vi egentligen vill säga är sök med både fritext och ämnesord. Pausa nu filmen och gör en mindmap med ord som täcker in just ditt ämne eller område. Det kan se ut så här. Här ser du en första skiss utifrån tre teman. Förslagen på sökord är nedskrivna utifrån en första brainstorming. De är alltså inte testade i en sökning i en databas. Detta är alltså det första utkastet när du gör en egen sökstrategi. Tema 1 handlar om målgruppen, det vill säga universitetsstudenten, här behöver vi fundera på om det är alla typer av studenter eller studenter på en viss nivå som är intressant och relevant. För att ta ett beslut kring detta behöver vi komma igång med sökningen och få en bild över hur forskningen faktiskt ser ut. Tema 2 handlar om studentlivet. Detta kan ringas in på många sätt, så vad menar vi med begreppet? Är det hur studenten kan involveras i kårarbetet och vara representant i lärosätets arbete? eller handlar det om det sociala livet och att skapa en meningsfull fritid och grupptillhörighet kopplade till studier? Tema 3 handlar om välbefinnande och ringar in en upplevelse. Här finns det en mängd olika sökord och du bör fundera på vilka som passar bäst utifrån ditt syfte. Med hjälp av en tydlig tematisering och alternativa sökord så har du en god utgångspunkt i den fortsatta informationssökningen. Vårt medskick är att det är viktigt att arbeta aktivt med val av sökord och att arbetet också fortsätter när du är igång med sökningen. Jobbet med orden är inte slut! Fortsätt! Det finns olika vetenskapliga publikationer. De du ser på bilden kallas för primärpublikationer. Det innebär att de innehåller originalforskningen, forskningen som sådan, och är skrivna av forskare. Vill du veta mer om de vetenskapliga publikationerna och dess typer så kan du göra det på vår webb. Vi nämner lite snabbt vetenskapliga artiklar. De vanligaste är originalartiklar och översiktsartiklar. Avhandlingar finns det lite olika sorter av. Det kan vara doktorsavhandlingar eller licensiatsavhandlingar till exempel. Forskningsrapporter innehåller vetenskapliga undersökningar eller forskningsöversikter, konferenspublikationer och så har vi akademisk facklitteratur som innehåller vetenskapliga undersökningar, forskningsöversikter eller teoretiska perspektiv. Utöver primärpublikationerna så finns det annat material som du kan använda och det är forskningsbaserad facklitteratur där författaren hänvisar till och sammanfattar forskning som tidigare publicerats. Denna litteratur kallas därför sekundärlitteratur. Nu tänker du på ditt syfte igen. Vad är ditt syfte? Behöver du hitta material till tidigare forskning eller till resultatet i en litteraturstudie så kan dina tillvägagångssätt se något annorlunda ut. Till exempel så kan du när du letar efter tidigare forskning vara intresserad av olika typer av publikationer och din sökning behöver inte vara lika uttömmande. Din sökning kan koncentrera sig på ett tema i ditt syfte, till exempel att vara student på universitetsnivå eller studentens mående i stort. Gör du däremot en litteraturstudie så krävs det lite mer av din sökning. Den behöver vara bredare och mer uttömmande och ska dokumenteras. Kanske är det bara en publikationstyp som är intressant, till exempel vetenskapliga artiklar. När du söker så kombinerar du dina olika teman i sökningen för att få ett mer specifikt resultat. Träffarna måste svara an på din frågeställning på ett tydligt sätt. De olika publikationerna söks i olika databaser. En del databaser är ämnesövergripande och andra är ämnesspecifika. För att veta var du bäst söker de olika typerna har du din ämnesguide som du hittar via vår webb. Du kan pausa och gå in i din ämnesguide. Vilka databaser finns inom ditt ämne? Som student har du tillgång till detta oberoende av var du befinner dig. Väl i databasen så kan det vara bra att känna till hur du pratar med databasen. Då behöver du lite söktekniker som hjälper dig att bredda eller snäva in dina sökningar. Häng med! Så här är det, får du för många träffar då kan du testa frasökning. Om du ska söka på fler än ett ord tillsammans så använder du citationstecken för att tala om för databasen att de här två orden måste stå tillsammans i exakt den här ordningen. I exemplet här är det ”college student”. Jag är inte intresserad av träffarna där det står college någonstans och student någon annanstans utan jag är bara intresserad av de här två orden tillsammans i exakt den här ordningen. Får du för få träffar då använder du trunkering för att bredda din sökning. Det är när du använder asterisken direkt efter ordstammen i ett ord, som i exemplet student eller student. Då får du träffar på alla olika ändelser på ordet studenter, students, studentens, studenternas, men det kan ju också ge dig irrelevanta sökresultat som studentfest, studentboende, studentbal och studentflag till exempel. Och du missar kanske något som är viktigt för din frågeställning som studieliv som inte täcks in av just den här sökningen. För att knyta samman dina sökord i en kombinationssökning så använder du dig av så kallade bolska operatorer, och Vad vi menar med boolska operatorer är egentligen orden AND och OR i versaler. Om jag vill kombinera mina två teman studenter och lycka, jag vill alltså att båda teman ska finnas i de sökträffar som kommer upp, jag vill inte ha träffar som bara tar upp studenter eller bara lycka, då kan jag använda AND mellan orden student and happiness. Träffarna som kommer upp kommer då innehålla båda delar. OR använder jag för att kombinera synonymer inom ett tema, till exempel happiness, or well-being or lycka. Du kan ju inte förutspå hur andra har beskrivit ditt intresseområde så därför behöver du tänka ut flera olika sökord och kombinera dem med OR. Det spelar alltså ingen roll vilken av de här termerna som dyker upp i träffarna. I den ena kan det stå happiness, i den andra well-being och i den tredje lycka. Men alla är lika relevanta. Nu har du en träfflista utgår från den. Det kan vara olika publikationer i träfflistan. Troligast är att det finns en och annan vetenskaplig artikel. Hur avgör man då vilken slags material det handlar om, vilka publikationer det är? Det som kännetecknar vetenskapligt material överlag är att där i rapporteras forskningsresultat. Författarna är forskare och i de fall då de utfört en studie som beskrivs kallas publikationerna primärlitteratur. Forskningens kvalitet granskas före publicering. Om vi fokuserar en stund på den vetenskapliga artikeln så finns det sätt för dig att utröna att det är en sådan det handlar om. En vetenskaplig artikel redovisar forskningsresultat och är skriven av forskare för en akademisk målgrupp. Artikeln ingår i en vetenskaplig tidskrift och granskas av oberoende ämnesexperter innan den publiceras. Det kallas peer review. Vetenskapliga artiklar kan utformas något olika beroende på ämne, metod och vilken typ av artikel det är. En vetenskaplig originalartikel innehåller oftast följande moment. Abstract, som är en kort sammanfattning av artikeln. Introduktion, som är en bakgrund med syfte och frågeställningar av tidigare forskning. Metod, alltså val av till exempel kvantitativ eller kvalitativ metod. Resultat, det är redovisningen av forskningsresultatet. Diskussion, det är tolkningen och värderingen av resultatet med slutsatser och koppling till tidigare forskning. Och till sist en referenslista där alla dokument som använts finns med. Det är denna man pratar om när man pratar om den vetenskapliga artikelns struktur, alla de här delarna. Hur bedömer du då dina publikationers vetenskaplighet? Jo, här ser du två exempel på publikationer och referenser så som de ser ut i en litteraturförteckning eller referenslista. I referenser finns det oftast tecken som man kan tyda för att börja bedöma publikationernas vetenskaplighet. Den första referensen är en bok. Förlaget ser vi är studentlitteratur och deras uppdrag är främst att ge ut litteratur inom läromedel, kurs och metodböcker det vill säga det här är inte primärforskning utan snarare sammanställningar och sammanfattningar av forskning som andra kommit fram till. Denna typ av litteratur har också en tydlig målgrupp, det vill säga studenter eller andra yrkesverksamma. Kurs och metodlitteratur är inte en vetenskaplig publikation. Den andra referensen har ett ord efter titeln, DISS, som står för dissertation eller dissertation och betyder att det här handlar om en doktorsavhandling, en doktorsavhandling är alltid en vetenskaplig publikation och är skriven av en doktorand på ett universitet och är ett resultat av en flera år lång utbildning. Det är ett examensarbete som har genomgått en granskning. Här är ytterligare två exempel på referenser. I det här fallet ser du att det är tidskrifterna som är kursiverade i referenserna, vilket visar att det är två olika typer av artiklar. I den första referensen ser du att sidantalet är omfattande, 15 sidor, vilket ger en indikation på att det finns utrymme för att kunna beskriva forskningsresultat och alla delar som ingår i en forskningsprocess. Men det här räcker dock inte för att avgöra textens vetenskaplighet utan du behöver ta dig till artikelposten i databasen, alternativt se hela artikeln för att kolla upp om tidskriften är peer-reviewad, alltså granskad, och vem det är som skriver och om det är forskningsresultat som presenteras. Det här är alltså en vetenskaplig artikel, kommer vi fram till efter att ha kollat de här grejerna. I den andra referensen finns inte info om sidomfånget, endast ett datum och länk vilket indikerar en annan typ av artikel. Tidskriften vittnar likaså om en nära koppling till yrkesverksamma. På samma sätt som i förra referensen är det alltid bra att själv kolla in artikeln och göra en bedömning. I det här fallet är det en artikel från en medlemstidning som riktar sig till yrkesverksamma, en så kallad branschmässig artikel och alltså inte en vetenskaplig artikel. Som en del av ett vetenskapligt förhållningssätt så har vi ju nämnt transparens tidigare. Och Det handlar ju om att återge i detalj hur sökningen har gått till och vad den gav för resultat. Du kan ta hjälp av databasen där du kan skapa dig ett inlogg och spara dina sökningar och dina artiklar i en mapp. Det viktigaste är att du på något sätt håller reda på och skriver ner när du har sökt, var du har sökt och hur du har sökt. För dig som skriver en litteraturstudie är det extra viktigt att dokumentera hur resultatet har sökts fram eftersom informationssökningen är din metod. Nu har du tagit klivet ut i informationssökningens matrix och vi vill ge dig några råd att ta med på resan. Håll huvudet kallt, följ modellens olika steg för ett effektivt och framgångsrikt arbetssätt. Prova variationer och lägg lite tid på sökandet. Sökandet är ju som sagt en process, inte något du gör bara en gång. Det finns olika sätt att söka beroende på behov och syfte med ditt arbete och det är din utgångspunkt. Vilket stöd eller hjälp eller inspiration du än behöver från oss på, från biblioteket nu så hittar du all info på vår webb om det så är att du vill ringa oss, chatta med oss eller komma på vår drop-in i Sök och skrivhjälp, lnu.se ub